Den gamla testamentliga läsningen är hämtad från femte Mosebok, kapitel 5. Mose sa till hela Israel: när ni hade hört rösten ur mörkret och berget brann, kom ni fram till mig, alla stamhövdingar och äldste, och sa: Herren, vår Gud, har visat oss sin härlighet och storhet, och vi har hört hans röst ur elden. Idag har vi sett att en människa kan höra Gud tala och ändå förbli vid liv. Varför måste vi då dö? Denna väldiga eld förbränner oss. Om vi hör Herren, vår Gud, tala igen, kommer vi att dö. Ty vilken dödlig varelse har förblivit vid liv efter att, som vi har hört, den levande Gudens röst ur elden? Gå du fram och lyssna till allt vad Herren, vår Gud, säger. Tala sedan om för oss allt vad Herren, vår Gud, har sagt till dig, så ska vi lyssna och lyda. Så lyder Herrens ord. Vi hörde det precis läsas att om vi hör Herren, vår Gud, tala igen, kommer vi att dö. Och när vi lyssnar till de orden tänker jag att vi reagerar olika. För en del av oss tänker vi: det där låter befängt. Vi har ersatt Guds helighet med trevlighet, och istället för att sjunga Herren Gud är helig, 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 tänker vi att vår Gud är trevlig, trevlig, trevlig. Och andra kanske fylls av en rädsla. Det är ju exakt så Gud är. Gud är obehaglig och jag är rädd för Gud. För Gud kommer döma mig, och därför så fylls vi av rädsla när vi lyssnar till dagens bibeltext. Och hur ska vi förstå det här med att Gud är en förtärande eld? Jag tänker att C.S. Lewis, författaren i sin Narnia-berättelse, kanske hjälper oss på vägen. Barnen i berättelsen får veta att Aslan, som är en bild för Jesus, är ett lejon. Och då frågar de: men är han inte farlig? Och om vi skulle få frågan idag: är Gud inte farlig? Tänk att vi snabbt skulle vilja lägga saker till rätta och då kanske säga så här: nej, Gud är inte så farlig, utan snäll, och han vill välkomna oss, och försöka minska Guds så kallade farlighet. Men barnen, de får ett annat svar. Svaret lyder: ja visst, han är farlig, men han är god. För Guds vilja är den goda för oss. Genom att upptäcka Guds vilja så återupptäcker vi också vad det innebär att leva sant mänskligt. I Gud får vi veta hur det goda livet ser ut. Och därför så är Gud likt en förtärande eld. Gud vill förtära allt det som hindrar oss från att leva sant mänskliga liv. Gud vill förtära allt det som vanställer oss, förvanskar oss, ja, allt det som trycker ner och kuvar oss. Och därför blir talet om att Gud är förtärande eld enbart ett hot för oss när vi vill skydda de illusioner som vi ofta sätter vår tilltro till. När jag vill skydda mitt falska jag eller mitt egenbyggda imperium och allt annat, då blir Gud ett hot. Men när jag inser att Gud inte förtär det som är sant, utan det som är falskt, blir löftet om Guds förtärande eld något gott för oss. I Hebreerbrevet kan vi läsa: en sista gång ska skaka inte bara jorden utan också himlen. Orden en sista gång visar att det som då vacklar är skapat och ska försvinna, för att det som inte vacklar ska bestå. Vi får ett rike som inte kan skakas. Låt oss därför vara tacksamma och tjäna Gud som han vill, med vördnad och fruktan, ty vår Gud är förtärande eld. När det skakar i livet, när det kränger i vårt liv, det är då som vi också får veta vad som består. Och Guds löfte är: hans rike består, hans omsorg består, hans kärlek består. Allt annat kommer att svika oss. Jag tror att vi har erfarenhet av det i vårt liv. När livet kränger, då är det inte min egen styrka som gör att jag orkar stå upp, utan Guds nåd. När livet är fyllt av rädsla, så är det inte mina pengar som tröstar mig,
utan Guds närvaro. När jag drabbas av lidande och död så är det inte mitt bankkonto, mina meriter, ingenting annat än Gud som bär. Gud bär när allting annat faller. Och när vi lyssnar till bibeltexten idag så står det att folket fruktar Gud. Och jag vet inte om du själv är en sån kompis eller om du har såna kompisar. De tänker, kommer vi nära Gud kommer vi dö. Och vad gör de? Jo, de skickar fram Mose. Mose får ta reda på Guds vilja åt oss. Och så ger de ett löfte. Får vi veta vad Gud vill så kommer vi att lyda. Och jag tror att vi känner igen oss i det mönstret. Vi vill skicka fram någon annan, kanske en präst eller en pastor eller en förälder eller en vän eller någon. Och så säger vi, ta reda på Guds vilja åt mig. Och får jag veta den så kommer jag att lyda. Och den första frågan vi ställer oss när vi vandrar med Jesus är, vad vill Gud? Och när vi får veta den så kommer nästa fråga som berör vårt hjärta. Vill jag det Gud vill? Och för de flesta av oss är svaret nej. Vi vill inte Guds vilja. Vi vill att Gud möjligtvis ska ge oss ett intressant liv eller välsigna det vi redan gör. Eller stötta oss när vi har det svårt. Men vi vill inte förenas med Guds vilja. Och då kommer Gud aldrig tvinga sig på oss. Utan han kommer stå där och ta emot oss med sin nåd när avgudarna sviker oss. Men så finns det de som likt Israels folk vill Guds vilja. De vill försöka att leva efter Guds goda vilja. Och de som då övar sig och vill och strävar efter att förenas med Guds vilja. För de följer ett välbekant mönster. Man försöker och misslyckas. Man anstränger sig men når inte ända fram. Och i den vanmakten, som Paulus uttrycker, att det goda jag vill göra, det förmår jag inte att göra. Och det onda som jag inte vill göra, det gör jag ändå. Ur den vanmakten så ställs vi inför ett nytt val. Antingen så kan jag förändra Guds ord. Jag anpassar det efter mitt liv. Och tänker att ja, bibelstället kanske talar om det här. Men i själva verket så är det kanske en symbol för någonting annat som egentligen innebär det här. Och så går jag bort från Guds vilja för mitt liv. Och anpassar Guds etik efter min egen förmåga. Och därmed så blir mitt liv lika stort som mitt eget liv. Och jag blir inte befriad från allt det som hindrar mig från att följa Gud. Gud blir min avbild istället för att jag är Guds avbild. Gud blir en projektionsyta för min moraliska ambition och levnadsnivå istället för den som hjälper mig att leva mer och mer mänskligt. För valet vi istället kan välja när vi misslyckas är att förtrösta på Jesus. Att lägga vårt liv i hans händer. För jag inser att Guds vilja är god. Att Gud vill mig väl. Men att jag saknar förmågan att göra det Gud vill. Jag litar på att när jag har med Gud att göra så blir jag mer mänsklig. Och därför så vill jag leva efter Guds vilja. Och jag ber då, Herre förbarma dig över mig. Och ur den vanmakten så kan jag öppna upp mig för det liv som Gud har för mig. Jag kan bli beroende av det levande vattnet, den inre strömmen som gör att det inte är min egen kraft som jag förmår, utan genom Guds nåd. Hoppet står inte till mina tekniker, utan till Guds barmhärtighet. Till att Gud förnyar mig och mitt hjärta. Precis som Gud lovar oss genom profeten Hesekiel. Jag ska ge dem ett nytt hjärta och fylla dem med en ny ande. Jag ska ta bort stenhjärtan ur kroppen på dem och ge dem ett hjärta av kött så att de följer mina bud och håller sig till mina stadgar och lever efter dem. Så ska de vara mitt folk och jag ska vara deras Gud. Guds bud går då från att jag ska eller jag borde till att istället bli ett jag vill. För det oerhörda i den kristna tron är inte att Gud ger oss en etik, utan han ger oss ett förvandlat hjärta.
Men om nåden och Guds ingripande tappas bort av oss i kyrkan, i vårt liv, så tror jag att vi kommer bli likt Sisyfos, den tragiska hjälten i grekisk mytologi, som döms till ett helvete av upprepningar, att putta en stor sten upp för ett berg för att sedan se hur stenen ramlar tillbaka. Och han upprepar det gång på gång på gång på gång. Och så tror jag att vi själva upplever att det är i vårt liv och med vår kamp för att leva ett gott liv. Vi rullar upp en stor börda upp för moralismens berg. Men väl när vi tror att vi kommit ända upp till toppen, så ramlar vi ner igen. Och vi börjar om igen och igen och igen. Vi försöker bryta vanor i vårt liv, men lyckas inte. Vi försöker leva ett gott liv, men förmår det inte. Vad gör vi då? Jo, vi förtröstar på Guds nåd. Vi förtröstar på att Jesus kan genom sin ande förnya vårt inre, så att vi kan börja leva efter Guds vilja. Det är genom att lita till honom som våra liv förvandlas. Och det är när vi sätter vårt hopp till honom som någonting nytt kan börja spira i oss. Guds eld kan förtära allt det där som inte är gott i oss. Och så kan vi se att ur prövningen, ur elden, så växer vår gudslikhet fram. Vi blir de avbilder som Gud skapat oss för att vara. Vi ber. O Herre, sänd din eld som förtär allt som hindrar oss från att se dig och leva till din ära. Amen.